Tjenare allihopa, och det här är Valle 61 som är en uppdateringsvideo inför sommaren. Jag, bara som ni vet, så kommer jag åka bort på söndag. Och jag kommer spela, det sista videoklippet kommer kanske lägga oss upp på söndagen. Kanske inte, jag vet inte, kanske kommer videoklipp på söndagen, kanske inte. Men fram till lördag kommer det bli som vanligt. Jag kommer hem på lördagen. Det är tveksamt om det blir en video då, men jag ska försöka hinna med det. Sen så är det... Sen är jag borta med 2 veckor till. Och sen... Ja, det är bara det liksom som... Liksom uppdateringsvideos och sådär. Jag precis lagt upp den här, Let's Go to Minecraft episode 5, eller part 5. Och ja, ni får gärna checka ut de här kanalerna. De finns också här. Det här är inte alla, men de här tycker jag är de bästa. Den här tycker jag ni ska checka ut. Den där, den är störst. Den och den är störst. Den också är störst. Jag kan stå med lite lika. Ja, här är vi lite andra kanaler. Visa alla. Jag ska många som jag prenumererar på. Jag tycker ni ska prenumerera på dem också. Så det var bara en uppdateringsvideo. Och vi ses i nästa klipp som kommer komma upp i morgon. Jag kommer lägga ut.